Sen då när ni reste och sådär, ni bestämde att ni skulle resa, sen la ni pengar på det här kontoret och ja. Investerat ganska mycket nu yes. i startups. Yes. Och sen så tänkte ni någon gång att vi kan inte bara sitta och spendera pengar på startups och träffa vår familj i 60-70 år till. Exakt, de jobbar ju också dagligen. På dagtid är det så här, ska vi gå och fika dem? Jag är på jobbet. Och det insåg vi. Ja. Att de hade inte tid. Så det blev ju till slut ändå bara kvällar och helger. Och då tänkte vi, vad ska vi göra på dagarna? Och då skaffade vi det här kontoret. Och det var det hubben för att träffa entreprenörer. Men även att titta på vad vi själva ska göra framöver. Vad säger som att du berättar lite grann om det? Jag har varit lite hemlighetsfull. Men jag har varit med på två poddar. Den här andra podden. Och det här poddens fokus tyckte jag det här... Jag tycker det är rätt fokus på den här podden. Och det är Loungepodd. Vilken var den andra podden? Jag har varit med på Framgångspodden. Just det. Alexander Pelleros. 22. Ja. Superintressant poddkoncept, precis som din. Så där var det väldigt mycket fokus på liksom när jag drev bolaget. Det här är ju stort fokus på vad jag gör efter bolaget. Så jag tycker konceptuellt att det är bra. Hallå och tjena och välkomna till Loungepodden. Idag har vi en gäst i loungen här som heter Vishal Nanda. Många av er känner till honom från Service Finder. Men tack för att ni lyssnar och hoppas att ni är inne och följer oss på Instagram, Facebook och LinkedIn där vi heter Sales Lounge. Ännu en gång, välkomna till Loungepodden och välkomna Vishal. Tack så mycket. Hur är läget? Det är bra. Skön dag. Ja, det är en skön dag. Du ska grilla här efteråt, eller? Ja, exakt. Grilla med vänner och bekanta. Skönt, solen steker här och vi är lite mer casual klädda idag än vanligt. Det är ju en röd dag och du har inte tagit ledigt och jag har inte tagit ledigt. Precis. Har man råd att ta ledigt som entreprenör? Man har råd om man blir framgångsrik. Men tills man inte har gjort det så sitter man här. Och definitionen av framgångsrik är olika för alla. Den ska du få definiera alldeles strax. För på många sätt är du framgångsrik. Och du ska få berätta vad. Och Service Finder för er som inte vet det är en... Ska du väl kalla det för en tech-startup? Stämmer det? Absolut. Ja. Det var en... digital plattform. Ja, internet-sajt. Mm. Digital plattform för att förmedla olika typer av tjänster. Så det var hantverkare, städfirmor, allt inom hushåll. Och sen hade vi konsument på andra sidan. Och i mitten var det vår plattform som löste det här problemet, men det ska kännas tryggt, säkert och enkelt. Och den finns ju kvar? Den finns kvar efter 10 år. Dock så äger inte du den längre. Nej. Det tänker jag att du ska få berätta lite grann om också. Absolut. Du får berätta om ganska mycket här som jag skjuter upp lite grann. Ja, men jag tänker så här, vi pratade här innan, när jag bjöd in dig så sa du att ja, men jag kommer lite senare, jag är lite av en tidsoptimist. Mm. Det är ju jag också. Kul att höra. Då sa jag att man måste hålla varandra om ryggen, så kom exakt när du vill. Den är farlig. Ja, men du kom i tid. Eller vad man skulle kalla för tid. Varför tror du att folk bryr sig så mycket om tider? Ja, alltså nu när jag har rest senaste tiden så har jag sett att vi i Sverige är väldigt rutinbaserade. Vi vaknar samma tid, vi går och lägger oss samma tid, vi käkar middag och lunch på exakt samma tid varje dag. Och det är inte bara vissa målgrupper, alla gör det. Så det är något som blir obekvämt för folk när man inte håller en viss rutin då. Det blir en förändring och det är de inte vana med. Och de vet inte riktigt vad de ska göra. Och det anses då att man är då inte respektfull då, mot den individen. Jag sa det till på kontoret, så var det en kontorskollega som jag sa att det känns nästan som att folk anser att man är en dålig människa när man kommer sent. Mm. Liksom hela karaktären faller i Sverige. Ja. Jag hade några tyska kollegor också på företaget jag jobbade för tidigare. De tyckte att svenskar var slappa. Mm-hmm. För att de tog ledigt hela juli. Liksom. Ja. Men du har ju inte en svensk bakgrund. Var kommer du ifrån? Jag är född här, men mina föräldrar är ursprungligen från Indien. All right. Så de kom hit för strax över 35 år sedan. Och kom hit som arbetskraft egentligen till Sverige. Och så skulle göra sin karriär här. Och sen föddes jag här och sen dess har jag varit här. Vilket år var det? Jag föddes 1987. 87. Så de kom runt 84, 83 right. kanske. Ja, då är vi lika gamla. Ja, kul. Men jag tänkte att du ska få berätta lite grann om dig själv. Och sen så vill jag veta lite grann om Service Finder och hur hela den resan har gått. Den är absolut sjukt spännande. Ja. Och sen så har vi har träffats en gång tidigare. Jag sa det till dig och jag har sparat det till lite senare. Jag har en beef med dig här. Ja, nu blir jag nervös. Bra. Men börja med att berätta om dig själv. Ja, absolut. Så jag är 31 år idag. Är född och uppvuxen i Sverige. Ursprungligen från Indien som jag sa. Och Husby, en förort i Stockholm.
där jag fick lära mig de reglerna som gäller ute i förorten. Liksom, man måste vara lojal, man måste ha respekt och sådär. Man ska inte backstabba någon och allt sånt. Sen, Gjorde du det? Både till och från, det är klart. Jag pluggade i engelsk skola. Så även om jag var uppvuxen i Husby så pluggade jag inne i stan. Varandra vägen, engelsk skola som heter Engelska skolan. Och där var det en helt annan, jag levde alltid två världar. Där var det diplomater och liksom folk som var här tillfälligt, som pluggade just den här engelska skolan som var perfekt för dem. Det var fokus på engelska. Och sen varje dag fick jag åka tillbaka till den här Husby då. Så det var två världar och två olika liksom regler. Men det var bra, då fick man perspektiv. Man blev liksom berest på ett sätt liksom. Man fick olika kulturer och sånt. Är det den största grejen du tar med dig från den erfarenheten? Från barndomen? Ja. Från de två världarna, absolut. Man blev en bra personlighets liksom kännare och man kunde handska med olika typer av individer ganska tidigt i livet. Det man lärde sig liksom i skolan, den här engelska skolan var ju mycket på liksom kultur och jämställdhet och folk ska liksom, alla är lika. När jag studerade senare i livet var det helt annorlunda, men i min barndom så var det mycket fokus på att liksom vara aktiv och liksom sälja saker och liksom vara en mer en säljperson. För det var det som man fick respekt för ute i liksom förorten. Och då var det liksom, ja men det finns alla möjliga historier liksom, att sälja sneakers till överpris och till köpa jackor och sälja till dyrare pris och vidare. Ja. Så man var lite handelsmän redan tidigt ålder. Har du varit tillbaka någonting i Indien? Alltså sen du absolut. Växte upp? Så när jag var runt 12 år så bestämde sig mina föräldrar att jag ska gå i en internatskola i Indien. Och då tog de beslut. Jag var 12 år så jag hade inte mycket varför att säga då? Där. Varför då? Vad var förklaringen? För det har varit en familjetradition. Man har gått i den här skolan. Det är en ganska fin skola. Man rider häst, man spelar hästpolo. Man får lära sig schack och allt det här fina. Okay. Så det som hände då var att när jag var 12 år så tog de mig till Indien. Och jag tror det var en resa. För vi reste ganska mycket när vi var unga. Allt i Europa och sen var vi ganska ofta i Indien. Så jag trodde vi skulle bara till Indien och träffa mina liksom släktingar. Och så åker vi dit och sen plötsligt då så får jag vara kvar där. Det går en dygn, det går två dygn, jag fattar ingenting. Liksom, jag är inte van med att mina föräldrar ska vara borta mer än några timmar. Och sen inser jag att de har liksom lämnat mig där på den här skolan. Och jag trodde jag skulle bara träffa nya vänner här i den skolan. Så jag var där i två år. Och det var kanske mitt jobbigaste liksom period i mitt liv. Liksom bli lämnad och inte ha den tryggheten som man har som ett barn. Men är det okej om jag ställer några frågor på det? Absolut. När du säger lämnad, drog de bara därifrån? Ja, de fick ju rekommendationer från skolan då. Så lärarna sa att det blir bäst att det inte blir en stor grej av det hela. Det var ju en skola som har funnits i över 200-300 år liksom. Så det är en ganska gammal skola. Det var en brittisk koloni så alla britter och så vidare gick där och så skulle vi... Ja, mina föräldrar har gått där, min farfar har gått där och så vidare. Så det som hände då var att deras rekommendation var, jag har ju frågat mina föräldrar efteråt, hur tänkte ni nu? Men det var ju liksom att men det blir enklast psykologiskt om man bara lämnar och drar. Så det är klart att de sa hej då på sitt sätt. Men det var inte uppenbart för mig att liksom, jag inte kommer träffa dem de kommande liksom, månaderna och åren som det blev. Men vadå, du träffade inte dem på två år då? De kom lite då, men jag var väldigt sur och väldigt irriterad. Så det var en väldigt jobbig period helt enkelt. Så de kom och självklart, de skulle komma. Det var ju liksom perioder där man fick träffa då sina barn och barnen fick träffa sina föräldrar. Men det blev på något sätt obehagligt för mig. Det var inte, jag är ju född här i Sverige och det var inte något man gör egentligen här. Men där är det ganska vanligt, så det var lite olika kulturer där helt enkelt. För det är inget sätt du kunde ta dig hit heller? Alltså, nej, även om nej, du skulle vilja. Hur ska jag göra det? Och det här var ute i liksom berget någonstans, så det var inte heller liksom centralt där jag kan bara fly eller kontakta någon. Ja, så det var en intressant och en jobbig period personligen. Ja. Men hur var skolan där? Annorlunda. Liksom var det hårt? Här, absolut. Konservativt? Absolut. Du får en örfil om du inte gör dina läxor. Det är ingen snack om saken. Du får en pisk i händerna och liksom Du får liksom tillsägelse helt enkelt när du inte gör din grej. Så det var ju helt annorlunda jämfört med Sverige. Det som var intressant var att liksom, de trodde verkligen på att det var den pedagogiken man ska ha för att lära upp ett barn och liksom få disciplin. Så man lärde sig till slut att bli disciplinerad, göra läxor på tid och liksom, i tid och sen hålla liksom, fokuset i studierna och inget annat. För annars fick man tidsägelse och det ville man inte få. Så det var obehagligt liksom varje dag? Väldigt obehagligt tills det blev en vardag. Och det var två år? Det blev två år, ja. Så jag var där mellan
12 ungefär och kom tillbaka runt när jag var 14. Den perioden var jag där. Och då fick jag lära mig språket och allt sånt också. Det var ju massa positivt också. Ja, men inte bara negativt. Vad var det positiva då, förutom språket? Först och främst så fick jag ju, jag talar idag hindi på grund av det. Och det är ju alltid bra att kunna språk. Det är något som jag uppskattar idag. Så idag kan jag ju liksom tala det största språket i Indien. Och det har hjälpt mig i många saker i livet nu. Jag fick lära mig ytterligare en del av den indiska kulturen som inte är så stor här. Allt från vad de tror på, vad de liksom, deras värderingar och liksom grunder i religion och sådär. Jag fick nya vänner, självklart. Jag fick komma nära mina kusiner på ett sätt. Så det var ju massa positivt. Men i helhet så var det jobbigt för att mina vänner som jag växte upp med här var ju inte där. Mina föräldrar var ju här och inte där. Och allt var så annorlunda. Så man blev lite socialt rubbad helt enkelt. Jag fattar. Och det var mer att man var i skolan liksom som, inte som ett fängelse, men det var liksom väldigt givet vart man fick röra sig. Medan här så är det väldigt fritt. Men var det någonting speciellt som hände som gjorde att du ska vara på internatskolan? Eller var det att bara att det var förutbestämd? Alltså, jag var väldigt stökig när jag var liten. Så jag är inte förvånad att jag hamnade där. Om jag säger så. Jag var stökig. Jag har kanske ADHD, jag vet inte. Jag har inte blivit diagnostiserad, men liksom, jag var lite överallt. Jag tyckte att liksom, jag tyckte om att umgås med människor och liksom, var väldigt nyfiken som individ. Och det gjorde så. Ibland drog det fokus från skolan och inte från liksom, och liksom allt annat var viktigare ibland för mig än skolan. Så liksom vara med vänner, spela fotboll, liksom, åka in till stan och så. Så jag tror att någonstans där kände mina föräldrar att det var dags att få lite ramar i livet. För mina föräldrar har liksom gått där och de är väldigt, liksom, hur ska man säga, fyrkantiga om man får säga så. Konservativa. Konservativa skulle de säga, men jag ska säga fyrkantiga. Okay. De vaknar samma tid, de går och lägger sig samma tid. De har en fast anställning, de får pension. Det är tryggt. Och när jag då liksom springer runt här och de får en känsla av otryggt, då vill de skapa en trygghet för mig då. Och de trodde och tänkte verkligen att det här var för ditt eget bästa? Absolut, absolut. Vi är ju bästa vänner idag, så det är ingenting sådär. Ja, relationen är bra nu. Ja, relationen är bra. Jag förstår nu när jag har blivit äldre att jag förstår tanken. Men jag själv hade inte gjort mot mina barn kanske. För jag är född här nu av mina liksom, grundvärderingar från Sverige. Spännande. Och när du kom tillbaka, hittade du tillbaka till dina vänner som du hade förlorat i två år? Ja, alltså det var ju lite olika, liksom, först och främst vädret, helt annorlunda. Språket annorlunda. Det var liksom olika grunder hur man hälsar, hur man säger hej då. Högtider helt annorlunda, liksom. Jag var van att fira jul och liksom påsk, där firar man inte det. Det är helt andra grejer, det är Diwali som är deras nyårsafton och sådär. Så det tog mig kanske ett år. Men som liksom 13, 14, 15 år, man anpassar sig snabbt. Man gör det. Och någonstans tyckte jag så bättre här. Så det blev ju naturligt för mig att bara anpassa mig snabbt. Så det var absolut inga problem. Och efter gymnasiet då, gick du i universitet? Mm. För du är i India, ja. Du har en konservativ bakgrund. Du förstår exakt vad jag kommer att prata om. Precis, så de här med ramarna är väldigt viktigt. Man ska liksom plugga till något som man kan bli stolt över. Då var det givet, som indier ska man bli programmerare. Man ska bli jurist, pilot, läkare. Doktor, ja. Tandläkare, kirurg. Något som föräldrarna kan vara stolt över på en fest och berätta, min son är det här. Jag var allt annat förutom det där. Så det var inte så mycket att vara stolt över just då. Men någonstans så lyckades jag komma in i just gymnasium med okej betyg. Och jag lyckades förhandla till mig att komma in på Stockholms universitet. Jag hade inte betyg. Hur förhandlar man sig till det? Det är väldigt konstigt. Jag ska vara helt ärlig med det här. Jag förstår inte själv vad jag lyckades göra där. Bra säljare. Ja, jag förstod att jag hade en förmåga att övertala folk. Så det som hände då var att jag gick till skolan. Jag blev nekad. Jag kom inte in. För jag hade inte någon matematik. Om det skulle se eller något liknande. Någon betyg behövde jag ha. Och där hade jag inget bra. Matte var aldrig min grej. Så då var det blev jag nekad. Som du, vad sa du? Var det ekonomi du skulle plugga? Nej, jag skulle plugga till systemvetare. På en skola som heter datasystemvetenskapliga linjen. Hur som så, jag kom inte in. Och det var det enda jag kunde tänka mig jag skulle göra. För jag var ändå duktig på datorer på ett sätt. Jag spelade mycket. Jag redan då var inne på så här Mirk och såna här program. Och kunde ladda ner filmer på det Klassiker. Sättet. Ja, du kanske vet vad jag menar. Ja, absolut. Så man gjorde vad spelar du för spel?
Jag spelade mycket Quake. Ja, Counter-Strike var stor redan då. Så det var liksom min grej, att spela och kunna datorer. Jag minns än idag, jag byggde min egna dator med hårddiskar och RAM-minne och sådär. Så jag var väldigt tekniskt lagd. Och det enda jag kunde tänka mig att plugga var just något med datorerna. Så jag sökte dit, blev nekad, mina drömmar bara fallerade. Skrev ett väldigt långt och besviken mail till rektorn där. Rektorn tyckte det var så här, det här är väldigt sällan någon skriver. Kom förbi, kom dit, träffade någon där, Lena är vad hon heter. Kom minst än idag, för det var så här, det är så här en grej i mitt liv som att allt går att förhandla. Och då fick jag verkligen ställa in varför jag ska gå in i den här skolan och den här kursen. Förlåt att jag avbryter dig. Allt går att förhandla. Allt går att förhandla. Det är redan har ett bra säljtips där. Allt går att förhandla, definitivt. Och det går att förhandla redan i tidig ålder, utan att du har massa resurser. Bara du är duktig på att snacka. Så då hamnar jag i det här rektorns rum. Hon frågar mig varför ska jag plugga här. Jag berättar varför, alla mina intressen och så vidare. Och långt och kort, det hon tyckte då att men han är ändå väldigt teknikintresserad. Så jag fick så här dispens för att jag inte behövde ha det här betyget. Och plötsligt satt jag i skolbänken med alla andra som var supernördiga, superduktiga i skolan och så vidare. Och de fattade ingenting, för de visste ju det. Så det är en sån grej jag har tagit med mig i livet. Att liksom, nu har jag kunnat komma in i en skola där jag inte ska egentligen studera enligt regelverket, enligt rutinerna. Men den här rektorn gjorde också rätt, tycker jag. Hon såg liksom att okej, han kommer lära sig, han är intresserad av det här. Och det hade varit en stor förlust för svenska samhället kanske, att inte låta någon som är väldigt pensionerad kring en grej göra det, på grund av att en av reglerna inte uppfylls. Lite av din sida från orten och lite av din sida från indiska internatskolan. Och så sitter du där. Ja, du ser. Så som jag sa, det jag fick lära mig från Husby var ju att man behövde snacka till sig. Och här bevisade sig att det går också. Så då kom du in där och sen så började du plugga systemvetare. Just det. Hur var det? Det var absolut inte det jag trodde jag skulle plugga. Jag trodde allt handlade om spel och datorer och liksom det roliga i den här teknikvärlden. Plötsligt skulle jag lära mig AI och hur virtuell intelligens fungerar, hur RAM-minnen fungerar och liksom gigabyte här och där och en massa tekniska termer som inte hade något mer, ladda ner spel, ladda ner filmer, spela med andra, vara på ICQ och allt det där som var väldigt inne under den perioden. Kommer du ihåg ditt ICQ-nummer? Ja, det heter Vision 007. Ah, ja, det var Mirk menar du? Det var Mirk, ja, precis. Mirk, ICQ kanske man något annat. Ja, precis. Men då hade man ett nummer. Hade jag ett kommer nummer? Ihåg mitt nummer. Det var typ såhär 10 eller 12 right. Nummer. Liksom. Det minns inte jag. Okay. Nej, men jag minns att jag hade ICQ. För det var det här ljudet. Så det var väldigt spännande tider då. Och de programmen saknar man ju nu efterhand. Fan, man kände och Messenger ung. Och allt det där. MSN. Det var ju riktiga Messenger. Du, när man frågar folk idag, de har ingen aning. Det var ju liksom gamla tiden. Och jag tänker så här, fan vi är fortfarande unga. Men när man säger sånt här, då bara, det var fan, det är länge sedan. Absolut. Så, nej men, men då fick jag så här, då kände jag mig så här, jag var väldigt tacksam för jag kom in i något som jag inte skulle sitta i den här skolan och den här lokalen. Det var då mitt liv blev ganska seriöst. Från att man liksom har sprattat överallt till att jag började uppskatta saker och ting. Och jag såg hur folk var dedikerade. Och det här var verkligen liksom innan man skulle hamna ut i arbetslivet. Och nu är man uppe i åldern också. Så någonstans började man formas till att bli lite lugnare, lite mer seriösare. Och fokuserad skulle jag säga främst. Så jag började lära mig, började få okej betyg. Och tyvärr hann jag bara ett halvår. Det lilla halvåret fick jag bra betyg. Vad hände då? Jag pluggade ju där tillsammans med min kompanjon som han blev då, Alexander. Och Alexander pluggade också på Sankt Eriks gymnasium. Och han är från Sätra, hade någon liknande bakgrund. Känner ni varandra sen tidigare? Vi pluggade med varandra i gymnasium, så vi gick i samma klass. Så det var ju liksom min studiekamrat. Och han sökte dit, jag sökte dit, han kom in, han uppfyllde liksom betygen. Jag fick snacka till och plötsligt satt vi där. Och vi kom ganska bra överens i skolan. Så vi var ju vänner på riktigt. Och sen när jag började studera, då kom vi till nästa steg. Och det var liksom att vi var alldeles för nyfikna för att sitta där borta och bara liksom studera. Så efter de här studierna så tittade vi vad gör alla andra och hur tjänar man pengar. Och vi var väldigt intresserade generellt av liksom starta något. Och vi gjorde lite olika saker på skolprojekt. Så. Lite olika sidogrejer. Tid och grejer, precis. Och sen, när var du 19 då, eller? Då var jag 18. 18 och halv något från 19, ja. Var det då ni startade Service Finder? Ja, alltså Service Finder kom mycket längre fram i tiden. Det var en idé på idé på idé som blev då Service Finder. Okay. Men det hela började, det här har vi aldrig pratat om tidigare, så det här blir något intressant. Scoop. Ja, så det hela fuck började... You break it. Ja, det hela började med att... Vi startade upp en sajt som heter då Big Monkey. Okay. Det här är väldigt långt, way back, 12 år tillbaka snart. Och den här sajten var något som var hett då. Det var det här med lägsta budauktion.
Det var en stor spelare som hette Bidplayer då. Vad det här gick ut på, att man då gick ut på nätet och man kunde då auktionera ut så här varor, typ som en kamera för 500 kronor skrev man. Och då behövde man smsa in ett bud för det. Och den som hade lägsta unika budet vann. Så 500 kronor då var utgångsbudet. Och sen var det liksom alla skulle messa in vad man var beredd att betala. Så någon sa 1 krona, någon sa 25 kronor, någon sa 18 kronor. Och den lägsta budet som man kom till var den unika då. Det var ingen annan som hade budat på det priset. Skulle man vinna. Det här var en trend. Det var över 20 sajter som startades. Det var lukrativt. Folk kunde buda för 5 kronor och vinna en kamera för liksom flera tusen. Medan företagen som fick en massa bud tog ju betalt för de här buden. Så det var en bra affärsmodell. Och då hade vi skapat det här. Vi träffade en kille i studierna. Han gjorde sidan. Han blev liksom någonstans delägare indirekt. Även vinnade en aktiebolag och sådär. Han satte igång det här. Och precis när vi skulle lansera. Det här är så typiskt för alla entreprenörer. Precis när vi skulle lansera så blev de här typen av sajterna olagliga. För det ansåg att det var lotteri. Och då kom lotteriinspektionen in. Och sa nej, men det här får man inte hålla på. Så det var olagligt plötsligt. Och de började ge massa böter som alla drev där. Så... Motgång redan där? Ja, motgång redan där. Alltså vi har lagt ner tid, själ, kvällar, helg. Vi har lyckats förhandla till en kille och liksom göra det här gratis nu. Så det var definitivt något som man bara liksom grindade och tog fram. Ja, var det här under studietiden också? Under studietiderna. Så det var liksom det första steget efter det? Efter det då hade vi byggt den här plattformen. Ja. Tänkte vi måste göra något med den här plattformen. Då av en slump då såg vi att någon hade omvandlat den här idén i Tyskland till en lägsta jobbaktion. Jätte, och det här är det folk kanske minns då. Och då bytte vi då från det här Big Monkey till då Jobbjakt. Och använde ungefär samma plattform och samma tänk. Känner ni igen det? Ja, Jobbjakt. Ja, exakt. Det blev faktiskt ganska stort. Och vi fick sjukt mycket PR. Långt och kort kring det då. Då var det att vi omvandlade den här auktionssajten då. Lägsta bud. Istället för att man skulle buda på massa kameror och bilar och resor och så vidare. Så skulle man kunna buda på jobb. Och då var det privatpersoner som gick in och sa. Hej, jag behöver hjälp med liksom barnvakt eller med hundvakt. Och som konsument så vill man ju få saker och ting billigt. Och då kunde man buda på det. Småjobb. Och helt enkelt få jobbet. Och någon som ville få utfört kunde få se på en lista vem som gjorde det till billigaste pris. Och det här då väckte jäkla liv i Sverige. Först och främst så var alla liksom priser offentliga. Liksom om du ska på en intervju och söka efter ett jobb. Då vet ju inte den andra personen vad du har angivit för lönekrav. Plötsligt kunde man se ett offentligt budgivning på vad alla kunde göra. Och det gjorde så att priserna gick ner. Vi tyckte det var bra för konsumenterna. Men det var inte alltid bra för arbetstagarna. Och det här då gjorde så att alla politiker, facket och alla de här liksom personerna kom in. Vi var då 18 år och något liknande. Observera. Plötsligt skrev vi DN, vi var första sidan på DN, vi var på Nyhetsmorgon, CNN, BBC, VG i Oslo eller i Norge, Expressen, alla de här små tidningarna, och de kallar det för liksom lönedumpning. Och det här blir världens grej. Vår sajt exploderar. Vi får aldrig så mycket trafik som vi kunde tänka oss. Det var flera tusen besökare. Medlemmarna bara exploderade. Det kom in hur mycket människor som helst där. Och vi fick jäkligt bra. I vårt huvud, för någon anledning, konstig anledning, blev vi stolta över varje artikel som kom ut. Vi brydde oss inte vad det stod. Allt var negativt. Men vi var någonstans väldigt, väldigt positiva till det hela. Ni var 19. Vi var 19. Vi var, titta, vi är på TV. Titta, vi är på det. Och sådär. Vi visste inte annars hur skulle vi på det. Nej. Hur skulle vi vara med liksom. Nej, för det var det jag tänkte. Hur kände ni själva kring det här? Men det var, vi var det stolta. Var fett, vi var stolta. När TV4 ringde ställde vi upp alltid. Vi var inte såhär, vad vill ni prata om? Och sådär. Vi var absolut, vart ska vi ses? Och det var ju liksom... väldigt enkelt för dem att boka in intervju. Normal människa över 25 år skulle tänka, ja men det kanske inte är så bra och sådär. Men vi var, vi ska vara med på TV. Vi kommer bli igenkända. Och någonstans där hade vi inga ramar på hur saken ska vara. Vi var för unga, vi hade inte jobbat någonstans. Vi visste ingenting om något. Så vi var med på TV, folk skrev om det här. Och vi fick massa trafik. Och det vi märkte då var att även om folk var negativa byggde vi upp en community där folk var väldigt positiva. Folk som ändå inte hade något jobb, levde på SOS och så vidare, tyckte det här var en praktik. De kunde komma ut, kunde få CV. Det här sajten byggde också på betyg. Vi såg också folk som kom in, budade och kunde ta högre pris för att de då inte var billigast för att de var billigast, utan de var, alltså konsument tyckte att det är kanske värt att betala lite extra för att få en dyrare, eller en bättre kandidat för hundvakt eller från barnvakt och så vidare. Så det var inte alltid pris som avgörde, och det var det som vi bevisade med våra affärsmodell. Sen efter ett tag kände vi att det blir inga pengar här. Det här är en rolig idé. Men det där låter som en liten variant av Fiverr typ, eller?
Ja, ungefär. Absolut. En tidig variant. Bra exempel. Jag har inte tänkt på det. Det här är Fiverr, fast 2005 eller 6 till och med. Lite som Plejade, ja, Facebook och absolut. Sådär. Absolut. Ja. Så det är det som var grejen. Det var en plattform där man kunde förmedla. Däremot så hade vi inte alla tekniska saker med betala via vår plattform och sådär. Och det var ju väldigt tidigt. Så det var väldigt tidigt. De grejerna var väldigt ovanliga på den tiden. Väldigt ovanliga. Teknik var inte samma sak som det är idag. Men det var det. Och sen kom vi fram till en punkt där trafiken fanns där, det fanns jobb som förmedlare, men konsumenterna var inte beredda att betala mer än några kronor per jobb. Och då vi ändrade. Och då blev Jobbjakt då en ny era som heter då Tjänsteguiden. Tjänsteguiden var det då som var en guide för tjänster. Vi hade en massa konsumenter som behövde hjälp, men då anlitade vi bara professionella företag för att utföra det. Och där började vi tjäna lite pengar. Och där började det komma lite omsättning. Och vi satte igång det i en kommersiell sammanhang och det var ett företag och så vidare. Det intressanta här då är att när vi gjorde det här Jobbjakt, då var det skolprojekt. Vi studerade samtidigt. All right. Det här var ju studierna. Och var på TV4 liksom. Ja, var TV4. Vi byggde det här Big Monkey då medan vi studerade. Hur pluggar ni samtidigt liksom? Det gjorde ni inte. Alltså, det var lite annorlunda gymnasium som det är högskola. Högskola var ju mer att man hade mycket fritid. Man gick vissa liksom så här föreläsningar. Resten av tiden var det väldigt mycket så här egen studie och så vidare. Så vi hade tid. Vi hade tid under högskolan mer än vad vi hade i gymnasium. För att det fanns det här egen tid. Vi klarade kurserna faktiskt, det gjorde vi. Och när vi hade tid över, istället för att gå till stan eller fika med vänner, så byggde vi den här sajten. Och den här sajten då var ju ganska bra, skulle jag säga. Det är än idag den grunden som ServiceFinder bygger på. Liksom det är DNA:et. Bara att den har blivit mer avancerad. Men kom det att det blev bytt till ServiceFinder? Ja, så plattformen var där. Vi tjänade inga pengar. Så vi byggde upp det här till B2C. Att folk som behövde hjälp skulle bara anlita professionella företag. Och då började omsättningen komma in. Medan vi studerade vårt här skolprojekt. När vi gick över till Tjänsteguiden, då var det mer än kommersiellt. Då byggde vi aktiebolag och så vidare. Men det intressanta här är att under 1,5 år ungefär. 2 år kanske nästan. Så hade vi inte sagt till våra föräldrar att vi ska till ett liksom, lokal och liksom, jobba. Utan de trodde varje dag vi vaknade, tog på oss liksom väskan och gick ut. Och vi liksom färde mot liksom Kista. Så gick vi över Fridhemsplan. Och där i Fridhemsplan hade vi hittat en källarlokal. Jättebilligt. Och den här källarlokalen var verkligen en källarlokal. Det var inte gjort för att sitta där inne, utan det var gjort för att förvara. Okay. Så ventilationen var dålig och så vidare. Och då under 1,5 år så trodde våra föräldrar vi gick till skolan varje dag. Medan vi gick till det nya bolaget vi hade bildat. Var din kompanjon också Alexander? Alexander och Jeffrey, båda två. Jeffrey som ni också hade, träffade ni honom i skolan, eller? Jeffrey är en egentligen barnhusvän till mig. Men sen, jag, Jeffrey och Alex har ju jobbat tillsammans på 3. Och där jobbar vi under sommaren. Ja, som säljare. Just det. Ja. Det är viktigt att säga. Det är väldigt viktigt att säga. Så när man hör mig liksom, att jag får till vissa förhandlingar och vissa deals, det är för att vi har jobbat som säljare, vi har varit verbala och vi har någonstans alltid haft säljintresset i vår DNA. Vi har gillat att sitta i liksom förhandlingar, gillat att utmana oss själva att få bättre pris eller få ett billigare pris. Hur gick det för er som säljare på 3? Jäkligt bra. Lite skryt bara. Jag var ju som 18-åring en av de bäst betalda i Sverige. Okay. Som 18-åring. Vad känner du då? Vad sa du? Vad känner du då? Jag taxerar över 1,3 miljoner som 18-åring. Snyggt. Det här var länge sedan också. Det var jättelänge sedan. Så jag fick artiklar och allting liksom, och så vidare. Och, då var det positivt. Ja, då var det positivt. De minns så här. Ja, men det var någon tidning som heter Red Carpet och liknande. Men var det telefonsälj eller det var telefonsälj. Det var telefonsälj. Ah, telefonsälj. Ja, jag jobbade på 3 och jobbade med att rädda kunder. Och de hade ett problem när 3 lanserade med att rädda kunder. Helt enkelt. Och de fick väldigt många kunder in, men de tappade lika många. Så de byggde upp en avdelning där de mest skickligaste individerna skulle rädda de här kunderna. För varje kund som tappade de massa pengar. Vad var din hemlighet jämfört med alla andra? Vill du verkligen veta det? Jag tror inte det när du säger så, men vi kör. Ja, det är tyvärr ingen hemlighet, därför jag frågar det. Utan det är en självklarare. Jag jobbade mest, la ner mest tid. Jag kom dit väldigt tidigt, jag gick dit väldigt sent. Jag var där helger kvällar. När folk liksom, vi åkte till landet var jag på kontoret. När folk skulle träffa sina flickvänner så var jag kvar på kontoret och så vidare. Så jag var väldigt dedikerad. Det andra var att jag var väldigt envis. Såg till att varje kund inte skulle lämna. Och var till gränsen var jobbig, skulle man säga. Det är och den fina linjen går. Ja, exakt. Och man inte liksom blir oprofessionell, utan man blir bara, men han tror på det här så mycket. Och det tredje var att jag var väldigt stor fan av 3. Så jag trodde på produkten också. Jag tror det är väldigt viktigt. Man blir aldrig en bra säljare om man inte kan tro och stå för produkten. För då blir det bara kortsiktigt och man gör det med energi.
mer långsiktig är man tror på produkten. Så de tre grejerna skulle jag säga, liksom tiden, vara envis och då tro verkligen på produkten. Och vissa skulle säga så här att jag har inte råd att byta jobb till någonstans jag tror och jag jobbar kvar här och tjänar bra pengar. Ja. Hur tänker du där? Alltså, är du duktig på något så kommer du alltid tjäna pengar. Är du inte duktig på något, då måste du investera. Och det gör du genom tiden. Så ju äldre man blir, desto svårare blir det att byta jobb. Så är det bara. Du får lägenhet plötsligt, du får barn, du har flickvän, du får vanor, du ska resa. Vi startade bolaget när vi var 19 år. Vi bodde hemma, vi hade inga kostnader. Vi kunde säga nej till en fika, för det var inte världens liksom avgörande. Vi kunde förhandla till gratis fikor. Vi sa till våra vänner, vi betalar sen, så gjorde vi ibland inte alltid det. Så det handlar väldigt mycket om grind och gå framåt. Och det jag ville komma fram till var att när man var 19 så var livet mycket enklare. När vi var 25 eller 30 som vi är nu och över 30, det är inte lika enkelt. Så man ska inte vänta alldeles för länge. Sen är det aldrig för sent. Det är aldrig för sent. För när du börjar tjäna pengar, ja men då kan du spara pengar istället. Det kan du inte göra när du är 19 för du har inga liksom, jobb eller du studerar. Men du ska inte vänta för länge heller. För du blir äldre, du blir mer än liksom, du hamnar i hamsterhjulet och du blir mer och mer bekväm med tiden. Jätteintressant. Jag utmanar dig lite på den. Är det verkligen åldern eller är det att man är mer benägen att ha mer saker att förlora ju äldre man blir? För man drar på sig lån, man drar på sig allting, som du sa. Alltså det där korrelerar med varandra. Liksom. Blir man äldre så liksom, efter 18 vill man ju ofta ha en egen bostad. När man är liksom 3 år då börjar man gå. Liksom, man cyklar en viss ålder. Så liksom, det finns en viss liksom, milstolplar som man vill uppnå med tiden. Men jag undrar om det är mer en mindset-fråga än en åldersfråga. För som du säger, man är definitivt en kultur, mindset. Definitivt en mindset. Det finns ju människor som startar bolag när de är 40 och blir sjukt framgångsrika. Men de har rätt mindset då. Så mindset, åldern har ingen betydelse. Men ni hade ju definitivt mindsetet och ingenting att förlora när ni satt där i Fridhemsplan då, i den här källaren. Och i då källaren, Norrmälarstrand 60. Jättefin adress. På hemsidan, på våra visitkort såg det ut som att det här var något liksom, million dollar liksom, company. Vi hade massa nollor, telefonnumret. Så det var 08653 0000. Och det såg ut väldigt professionellt ut. Men så fort någon ville besöka oss så gjorde vi allt för att de inte skulle besöka oss. Café. Och det var alltid en liksom aha-upplevelse för kunderna på ett negativt sätt. Så aha, okej, sitter de här nere i källaren? Aha, är det de här som driver bolaget? Är de så unga? Aha, är det de här som jobbar här? Så det såg bra ut på utan och vi gjorde det väldigt liksom fint, men insidan var fortfarande startup. Så nu i efterhand så förstår man liksom, man var liksom odödlig på något sätt. Man gjorde allt för att bara lyckas. Och det var cool. Det som var drivkraften konstant. Och körde ni hela dagar? Vi körde hela dagar. Vi hade inte helt och gett upp studierna. Så vissa kurser gick vi dit tills vi började anställa. Vi började inse att nej, det här funkar inte. Vi kan inte se till våra anställda. Vi kommer strax när vi ska till skolan. Medan de själva i samma åldern och sagt att de inte ska gå i skolan. Det här är ju sjukt. Det var väldigt skumt. Skolan, ja, liksom. Ja, och jag ska vara helt ärlig, varför vi tänkte så var för att någonstans var det så här, skolan var ju säkerheten. Tyvärr så insåg jag, det är inte det som är säkerheten. Vi är bara 19 år då när vi startade. Vad är det värsta som kan hända? Vi hamnade i skolbänken 23-24. Det här var vår backpacking-år. Liksom, det var experimentåret. Och det var det som folk gör det för att utforska Australien, så utforskar vi entreprenörskap. Det där är jätteintressant. Jag stannade lite där bara. Ja. När du sa backpacking år, det var riktigt bra. Det där är ett citat som jag kommer använda och referera till dig sen i framtiden. För livet handlar ju om val liksom. Och de åren så kan man antingen välja, som du var inne på, backpacking året eller köra entreprenörskapet, eller bara chilla och inte göra någonting. Och det är, man är fullt villig och man får göra exakt vad man vill. Men sen kan man inte klaga i efterhand liksom. Nej. Precis som du säger, det är ett val som alla gör. Och sen så hoppar ni av helt och körde Service helt. Finder. Vi hoppar av alla åtaganden, så vi slutade på 3. Där tog vi tjänsteledig, det får man göra då. Så om man jobbar på ett stort bolag. Man kan ta tjänsteledig, bara säga till sin chef att man vill starta bolag. Det är lagligt rätt. Nu kan jag säga det, när jag inte har massa personal själv. Då har man förmånen att ta ledigt. Och de kan inte liksom bli av med det, avskeda det för att du ska ta ledigt. Då har du ett år på dig att testa dina vingar. Då gjorde vi det, vi tog ledigt där, det var säkerhet. Vi gick till skolan och sa att vi kommer nu ta sabbatsår. Sen så vi alltid var inskrivna, men vi skulle komma tillbaka nästa liksom årskurs. Vad omsatte ni första året ni på riktigt hoppade av allting? Jag tror, nu minns jag inte, det var en bra fråga. Jag minns att vi omsatte 11 miljoner andra året. Oh, jävlar. Och gjorde nästan 3 miljoner vinst. Okay. Så det var ett jäkligt bra andra år. Och sen dess har vi inte sett vinst till sista året. För då insåg vi att vi måste investera i saker och ting. Men vad tog ni ut i löner då? Ja, bra, intressant. Första året tog vi en symbolisk summa. Det var 1000 lapp på hela året.
Yes, vår revisor sa att du måste ta ut någon lön, du måste belöna dig själva. Då sa jag och Jeffrey, vi borde belöna. Då trodde revisorn att vi skulle ta ut kanske en 100 eller 200 000. För en normal lön för det vi gör kanske en 500 000 eller 400 000. Ja, då tog vi 1 000 lapp var. Okay. Så det var, så efter skatt var det kanske ingenting kvar. Nej, men det är låg skatt när man tar 1 000 kronor. Exakt. Så vi hade liksom gått från, i mitt fall då nästan 1,3 miljoner till liksom 1 000 kronor. Något fel har det gått där, riktigt fel. Ringde Skatteverket, vad är det som händer? Det hände exakt. Helt sann historia. Varför gjorde vi det? Jo, på grund av att vi trodde på bolaget. Första året tjänade vi inga pengar heller. Allt gick in. Vi la in egna besparingar och så vidare. Men om symbolik tog vi ut det. För det är vi som tyckte det skulle vara en fin gest. Att liksom bolaget kan betala ut en lön. Andra året gjorde vi det. Året efter tog vi ut 5 000 kronor per månad. Men vad levde ni på? Per person då. Ja, bodde ni hemma då? Vi bodde hemma fram tills när jag köpte min första lägenhet. 26 år, 25 år. Och det är också alltid så här en diskussionsfråga med våra anställda. Ja, men vart bor du? Det är inte relevant. Ja. De hade alltid egna lägenheter. Ja, ja, vad kul svar där till. Så alltid så här, det är inte relevant. Det är inte relevant. Och då trodde folk så här, shit, han måste bo i värsta vindsvåningen eller värsta lägenheten. Att han är så ödmjuk och intresserad. Men varför vi sa det, både jag och Alex, var på grund av att vi bodde hemma. Och det var ingen stolthet. Nu är vi kanske uppe på 15-20 anställda. Och vi bor hemma fortfarande. Det är inga bra signaler. Plus har vi unga. Och det blir så här, om de bor hemma, hur ska jag kunna köpa min egna lägenhet? Var alla ni överens om att ni skulle ta minimumlöner hela tiden? Ja. Vi var alltid överens. Vi var ett jäkligt bra team. Vi var 3 individer som hade samma vision, samma målsättning med bolaget. Så det var aldrig en diskussion. Men ibland kom vi till situationen där det var överlevnadsfrågan. Då var det vänner, bekanta, vi tog lån för att överleva. Vi sa det här ska in i verksamheten. Det var för att vi skulle själva leva och sådär. Så vi tog alla risker vi kunde göra. Utan att vi visste det var riktiga risker. Vi förstod inte hur vi skulle gå i borgenärskap. Det var bara papper för oss. Ja, men vi ska se vad papper. Men då fick vi lära oss. Borgenärskap betyder att liksom, det är någon som kommer jaga efter dig. Om du inte kan betala hela livet. Och då var det aha, okej. Okay. Jag tror det var bara ett papper som alla andra papper. Så vi fick lära oss alla dessa begrepp. Med borgenärskap, checkkrediter, lån, bokföring. Allt där fick vi lära oss från början. För vi hade startat bolag som 19-åringar. Berätta kort nu då vad Service Finder är. Som jag nämnde i början, det är en förmedlingssajt. Så det är alltså, Service Finder blev då till slut en sajt från tjänstegren som vi hette innan. Där vi skulle hjälpa konsumenter att förmedla tjänster. Det fanns inget enkelt sätt att hitta hantverkare. Det enda sättet som fanns att hitta hantverkare var att man kände sin granne. Man gick till jobbet. Eller så hittade man på Iniro som var väldigt stor under den perioden. De hade väldigt stor liksom, marknadsandel. Det som saknades då, det var en enkel tjänst där man kunde bara få lite förslag. Om jag renoverar ett badrum så ska jag få förslag på några alternativ. Tillsammans med lite betyg, lite kreditvärdighet och så vidare. Och det här fanns inom lån, det fanns inom hotell och så vidare. Liksom. Om jag ska gå, tidigare gick man till en resebyrå för att fråga om hotell. Idag går man in på digitala tjänster som hotels.com. Vi kände att det fanns ingen hotels.com för hantverkare. Så då var då idén kom för Service Finder. Och sen så sålde ni, ni gjorde en exit som... Betyder att ni sålde det då till ett bolag som heter Schibsted? Ja. Helt och hållet förra året? Förra året, ja. De hade köpt upp majoriteten 2011, 70%. Och innan det ägdes vi av entreprenörer. En kille som heter Danny som var grundad till Godisprinsen och som blev Candy King. Han Danny Evanoff, ja, eller? Exakt. Ja, exakt. Superinspirerande entreprenör. Han hade läst oss om i en tidning. Han kände igen sin historia med just med, ja, med källare och grinda och liksom ha en utländsk bakgrund och så vidare. Så han, när vi var med i en tidning, då hade det gått bra för bolaget. Då omsatte vi nästan 25 eller liknande. Och då tyckte han det var väldigt intressant. Han skrev ett mail och då kom han in och efter första mötet så ville han investera. Så han kom in tillsammans med lite andra affärsmän och så. Bonnier var inne då. Då blev det liksom en konstellation. 2011 köper man ut alla minoritetsägarna. Man köper lite ut av oss också. Det blir vi och Schibsted. 70% ägs av Schibsted. De blir majoritet. Vi äger då 30. Och 2016 december köper man upp hela bolaget. Men tänkte ni redan då och hade ni diskussioner om att ni skulle ut helt och hållet sen? Var det därför ni hade kvar 30%? Vi startade bolaget som 19-åringar. Vi sålde när vi var 30. Någonstans, det här var vårt första riktiga jobb. Jag känner inte så många som är kvar på sitt första jobb hela livet. Intressant. Eller hur? Ja. Jag känner inte så många entreprenörer som har startat bolag och är kvar i samma bolag i 10 år. Och är de det så gör de det hela livet. Det blir familjeföretag, du går arv och så vidare. Det här var aldrig ett familjeföretag. Vi hade inte våra, vi har syskon och liksom kusiner och alla möjliga. Inga av dem jobbar hos oss. Vi var väldigt professionella, vi var väldigt hårda, väldigt rättvisa. Så det var aldrig tal om att det här skulle bli ett familjeföretag som skulle liksom gå i arv. Så någonstans, även om vi inte öppet sa det att vi skulle kanske sälja någon dag, så blev det så. För att vi såg oss själva liksom bygga upp något framgångsrikt. Och en entreprenörs liksom mindset är oftast
lyckas, gör man en exit, så är det oftast ett bra tecken på att man har varit framgångsrik. Du har byggt upp något så pass fantastiskt att det kan leva utan dig. Du har fått betalt och det lever vidare. Och någon vill köpa det, liksom dessutom. Så, men från början var det aldrig en tanke att göra någonting och sälja bara bolaget. Ändra ett beteende. Ja. Vi vill göra det här. Vi hade inte gjort några budgetar, ingenting och sådär. Hade vi gjort det så hade vi sett det. Liksom, under 9 år skulle vi inte tjäna pengar. Då hade vi aldrig startat. Om jag hade sagt till dig, du har 9 år på dig att tjäna pengar. Men om du första 9 år måste du bara köra liksom 100 år. Skulle du gjort det? Så hade du tvekat antagligen. Absolut. Ja. Jag personligen, om jag får höra att det tar 9 år för dig att tjäna pengar. Under den tiden ska du bara grinda. Du ska ta 1 000 kronor första året. 5 000 nästa år. Du ska ge bort alla dina grejer. Jag hade tvekat. Så det var ju bra att vi inte såg det framför oss. Vi hade sett den här kalkylen. Hade vi sett den kalkylen hade vi bara sagt, det här är vi dumma i huvudet. Bara gå och köpa en bostad och sälja den, tjänar du mer pengar. Varför ska vi göra det här? Jag är jätteintresserad av den här exiten. Jag har ju läst lite i media. 30 miljoner per skalle. Vill du nicka eller vill du säga ja eller vill du säga nej? Jag kan säga så här. Det var ett börsnoterat bolag. Så siffran stämmer någorlunda. Men vi får av sekretessskäl inte säga exakt siffra. Så med siffrorna gick ut, så det är där omkring, men jag vill inte säga mer än så. Bara för er som lyssnar på den här podden så nickade han här, ska jag säga. Jag skojar bara. Absolut. Jag skojar bara. Stäm inte honom nu, Schibsted, för guds skull. Nej. Skulle Schibsted lacka då, eller? Nej, alltså det går att räkna ut om man är väldigt intresserad. Det första ni tänker, processen, hur lång tid tar det en sån här exit? Förhandlingar och så? Det tar tid, det tar energi, det tar fokus. Men nu hade vi en förmån och en tur som kanske inte alla har. Vi hade en delägare som ville köpa upp hela bolaget. Men hur lång tid tog det från första början, frågan eller liksom diskussionen till slutet? Kanske ett halvår. Och under den här tiden då måste ni börja fundera så här, vad ska vi göra härnäst också? Ja. Och måndagen efter att ni har skrivit på avtalet, vad gjorde ni då? Då skulle vi vara kvar ett tag. Okej, var tanken. Men för att vara helt ärlig så ville vi inte vara kvar längre. Det kändes inte vårt. Det var ju väldigt emotionellt att liksom inte äga något. Så det som hände då var att vi frågade styrelseordförande om vi kunde sluta tidigare. För att vi såg oss själva fasas ut. Och det var inte så vi har byggt bolaget. Vi har sett oss själva bygga upp något, inte fasas ut. Så vi ville sluta så fort som möjligt. Och det leder mig till, det här har jag varit jätteintresserad av. För ni har gjort det här ända sedan, nu vet jag ju din bakgrund också, ända sedan 19 och sådär. Och ni får den här påse pengarna nu av någonting ni har byggt upp. Yeah. Och ni blir utan jobb under en viss tid. Ja. Inte ekonomiskt tänker inte jag på. Men ni har ingenting att göra. Ni har gjort någonting 7 dagar i veckan. Ja, det är en jättekonstig känsla. Vad är den första liksom, tanken på hur du ska ta de här pengarna? Jag menar inte heller liksom, att leva på bilar. Nej. Hur mycket tänker du privat? Hur mycket tänker du spara för säkerhet? Ja, hur mycket tänker du på nästa investering? Och hur mycket tänker du riskabelt? Hur tänker du liksom, där? Det första jag gjorde när vi slutade officiellt på ServiceFinder, det var att börja resa. Så jag har lagt väldigt mycket kapital på resa. Bestämde du att nu ska jag resa. Tog jag ska en tid världen. Helt ledigt? Ja, jag såg ungefär ett år. Det blev 4 månader. Jag blev restlös. Jag har rest mycket. Jag har besökt de mest exotiska, fina ställen i världen snart. Och efter det då så kom vi tillbaka. Och det var det skummaste. Jag inte kunde vakna och gå till ett kontor. Så vi skaffade ett kontor ganska snabbt. För att gå någonstans. Så vi har lagt lite pengar på det. Gå till kontor. Vi har träffat massa entreprenörer. Lagt lite pengar där. Alltså investerat. Investerat. Absolut. Det ska vi prata lite mer om sen. Yes. Så det har vi gjort. En ganska betydande del av vårt kapital skulle jag säga. Och sen det sista är att vi försöker leta upp. Efter allt det resande. Då var frågan hela tiden. Så här, vad ska vi göra därefter? Vi var 30 år när vi liksom tog passion som vi trodde vi gjorde. Men det var inte det som var syftet. Vi tyckte inte det var kul. Vi trodde att vi skulle, alltså för att när vi sådana 19 till 30, det var en stor kapitel där som försvann i vårt liv. Vänner, bekanta, flickvänner, familjetid, vänskapstid. Så vi trodde så här, nu ska vi ge tillbaka. Sen då när ni reste och sådär, ni bestämde att ni skulle resa, sen la ni pengar på det här kontoret och investerat ganska mycket nu i startups. Yes. Och sen så tänkte ni någon gång att vi kan inte bara sitta och spendera pengar på startups och träffa vår familj i 60-70 år till. Exakt, de jobbar ju också dagligen. På dagtid är det så här, ska vi gå och fika dem? Jag är på jobbet. Och det insåg vi. Att de hade inte tid. Så det blev ju till slut ändå bara kvällar och helger. Och då tänkte vi, vad ska vi göra på dagarna? Och då skaffade vi det här kontoret. Och det var det hubben för att träffa entreprenörer. Men även att titta på vad vi själva ska göra framöver. Vad säger som att du berättar lite grann om det? Jag har varit lite hemlighetsfull. Men jag har varit med på 2 poddar. Den andra podden. Och det här poddens fokus tyckte jag det här. Jag tycker det är rätt fokus på den här podden. Och det är Loungepod. Vilken var den andra podden? Jag har varit med på Framgångspodden. Just det, Alexander Pelleros. Ja. Super...
superintressant poddkoncept, precis som din. Så där var det väldigt mycket fokus på liksom, när jag drev bolaget. Det här är ju stort fokus på vad jag gör efter bolaget. Just det. Så jag tycker konceptuellt det är bra. Det är intressant för de lyssnar. Och lyssna på den också och höra de två olika absolut, skillnaderna. Liksom. Absolut. Då jobbar jag ju kvar där och liksom, då var mycket fokus på det. Liksom, det var ju ett och ett halvt år innan vi sålde bolaget. Liksom, men då började det gå bra. Så då var ju liksom definitionen framgångsrik. Ja, man gör vinst och man har massa anställda. Vi hade kontor i Sturegallerian och fem andra kontor och sådär. Så det var väldigt... Ja, det är skitkul. Så gå och lyssna på det där absolut. Själv. Absolut. Så eftersom jag nu har rest ganska mycket och funderar på vad jag ska göra framöver, så fastnade jag för ett område och det var e-handel. Och varför då? På grund av att Servicefirm var ett lokalt bolag i Sverige och e-handel finns det möjlighet att bygga globalt. Och det var något som vi saknade med Servicefirm. Så jag har gått in i e-handelsspår. Och sen var nästa frågan så, okej, vad ska jag göra inom e-handel? Det finns alla möjligheter, ska man sälja skor? Ni bestämde skor? E-handel först, innan ja, någonting annat? Exakt. Okay. Varför då? För att det var ju liksom plattformen. Och e-handel, det är lite grann som att säga om en radiokanal eller en podcast. Sen ska man fråga, vilken typ av diskussion vill jag göra? Så vi bestämde först vilket yrke vi ska ha. Vi ska bli en duktig e-handlare. Liksom, för ni har ju ännu en gång ingen erfarenhet av e-handel egentligen. Ingen erfarenhet. Nej. Det lilla erfarenhet vi har är att driva liksom trafik till en sajt. Om det är något som har något med e-handel att göra. Men ingenting med lager, fysiska produkter och så vidare. Det andra var då globalt. Och det tredje var att vi tror att det finns väldigt mycket kvar att göra där. Det är bara början på e-handelsresan. Och jag tror om 5 år kommer man säga, ja men titta, som alla andra säger med sociala medier och så vidare, liksom att han startade 5 år sedan e-handel var omogen. Lite samma resa som ni gjorde med Service Finder nu absolut, jämfört med då. Absolut, och när vi startade så fanns det knappt några. Och idag tycker jag e-handel är det man ska satsa på om man vill bygga globalt. När du tittar på investerare, tittar du bara på tech? Nej, det gör vi inte. Det har blivit det för att vi förstår det bra. Och vi har själv drivit liksom techbolag. Men vi har varit inne i olika sammanhang. Det har varit tech, det har varit fastigheter, det har varit liksom produkter. Någon som ska lansera liksom shampoo, hårvax har vi tittat på. Så det har varit lite olika produkter. Och bestämmer ni, gör ni det här tillsammans? Vi gör det tillsammans. Så investeringar jobbar vi alltid ihop. Och där är vi väldigt hårda. Är vi inte alla tre överens, då går vi inte in. Och det har varit vissa bolag där två har sagt ja, den tredje har sagt nej, då har vi inte gått in. Och vi har kanske fått över 50 förslag, men vi investerar som jag sa i 4-5 bolag. Fan, jobbigt att träffa er tre då. Alltså, men ja, absolut. Vi grillar. Det blir en idoljury. 3 stycken, berätta vad vi ska investera. Men bestämde ni direkt när ni gjorde ett avslut, en exit, bestämde ni att ni skulle hitta på någonting mer tillsammans? Mm. Det här var väldigt skumt, för att man har gått till samma ställe under 10 års tid. Plötsligt ska man inte göra det. Så det var väldigt emotionellt jobbigt. Så det enda vi bestämde oss för att vi ska sitta tillsammans. Men vi hade ingen aning vad vi skulle göra. Och det som blev naturligt då när vi sålde det, att alla entreprenörer som följde oss blev inspirerade av det här exitet. Och de såg att vi hade fått lite kapital och de ville då associera sig med oss. Och då började vi träffa dem. Sen har vi då, liksom som jag sa, vi startade 19, vi kliver under 30. Livet är annorlunda. Någon har fått barn, någon är singel, någon är förlovad, det är olika liv. Jeffrey har till och med flyttat utomlands och sådär. Så det var väldigt, väldigt ologiskt plötsligt att driva det här tillsammans. Ett bolag operativt. Så vi bestämde oss för att driva ett investmentbolag. Och sen har vi 3 olika spår. Och sen äger vi lite grann i varandras bolag istället. Men du är inne i handel nu? E-handel. Och du tänkte fråga vilken produkt antar jag? Yep. Ja, och det ska jag då berätta. Jag försökte undvika det sist, men jag såg att det kom tillbaka till det här. Nej, men vi när jag reste runt så såg jag att det var en bransch då som jag var intresserad av inom e-handel. Och det var då beauty. Och beauty menar jag då kosmetik slash då generella beautyprodukter. Så det jag gjort då senaste ett år då, sen vi sålde bolaget då, och till och med kanske lite mer än så, det var att jag började titta på vad inom beauty vill jag göra och varför vill jag göra det här. Och jag kommer fram till att det är det stora segmentet som kommer förändras de kommande liksom 5 åren. Precis som nu med fintech, med bankerna och sådär. Det är väldigt kontroversiellt, det är väldigt monopoldrivet, det är 5-6 stora aktörer som äger allt inom beauty. Det är väldigt retailfokuserad. Har man inte NK eller Åhléns nära sig så kan man inte köpa bra beautyprodukter ute i Dalarna eller Luleå och så vidare. Det är inte så självklart om man har stora butiker. Och då tror jag att det bör finnas en stort, stark beautybrand som är fokuserad på digital e-handel. I Sverige har vi sett Naked till exempel, en stor e-handlare. Han erbjuder fashion accessible. Och det har ju varit en framgångsfaktor. Jag vill göra något liknande fast inom beauty. Där vi har ett eget brand och distribuerar ut över hela världen. Och där har vi ganska många förebilder från USA. De har varit duktiga där. Men i Europa och i Sverige tyckte det saknats. Så vi bygger ett svenskt beauty-brand globalt. Och ska lansera det inom några månader bara. Okej. Så det är väldigt nära inpå. Hur många % av det du har nu?
Är du villig att lägga in nästa affärsidé? Gud. Om du verkligen tror på det här. Ska jag vara helt ärlig, jag har ingen koll på det just nu. Nej. Jag har investerat stora belopp redan. Varför har jag gjort det? För jag tror faktiskt vi har något jäkligt stort på gång. Och jag tror det här blir min stora exit. Inte servicen. Jag tror det här, om jag gör exit någon gång så blir det här. Nu har jag inte exit i mindseten. Men liksom i omsättning, i liksom, så, alltså, volym och sådär. Så tror jag det här blir min stora grej. Det är liksom det som folk kommer komma ihåg mig för. Globalt. Och är, sorry, är du själv? Du kör inte med de andra grabbarna här? Så vi driver investmentbolaget. Det investmentbolaget blir någonstans delägare i det här projektet. Sen har jag då faktiskt min fästmö som är med här. Varför då? För att hon är en stor makeupartist. Hon har ganska mycket kändisar och ganska bra nätverk i sitt liksom stall. Och jag är en kille, jag använder inte beautyprodukter. Jag har aldrig varit intresserad av mascara och så vidare. Jag har varit intresserad av entreprenörskap. Det är 2018, man får göra 2018, exakt. Kolla på Alexander Perlo, så han målade naglarna. Ja, exakt. Jag kanske får göra det också. Exakt. När jag har gått in i det, living the brand. Men fram tills nu då, så har jag inte haft den kompetensen för att ta fram bästa produkterna. Och vi vill lansera något som är helt fantastiskt. Så hon har varit med som produktansvarig. Vilket av alla misstag, jag misstänker att ni har gått igenom ganska många misstag för att komma till dit ni är. Ja. Vilket misstag skulle du inte göra om, som du vet nu? När det börjar gå bra, då börjar vi liksom bli lite för drömmare. Vi tog ett alldeles för stort kontor på Karlavägen. Förr var kontoret för litet. Och nu när det börjar gå bra så tänkte vi så här, vi vill inte ha för lite kontor. Det där stora kontoret satte en sån stor press på vår ekonomi att den framgång vi byggde upp kunde gjort det. Och det var en intressant tid där. Att vi liksom tog aldrig, alltså det här kontoret var kanske, nu ska jag säga, över cirka 1000 kvadrat. Och då gick vi från 150 kvadrat till 1000 kvadrat. Och varför gjorde vi det? För att vi såg Spotify, vi såg Klarna, vi såg iSettle växa. Vi bara, men nu går det bra, nu ska vi växa. Och hur växer man? Jo, man växer in i liksom sin egna kostym. Mm. Och det här stora kontoret, då hade vi liksom cirka 900 kvadrat varje månad som stod nästan tom, som tickade pengar och så vidare. Och all vinst vi gjorde försvann så varje månad. Så den som bara tjänade på det var hyresvärden. Och det är en av grejerna som jag skulle säga. Liksom, när det går bra, var försiktig. För det är lätt att man tar på sig en fin bil, en fin liksom, ett fint kontor. Man tar på sig en massa anställda. Och det kan göra att du äventyrar hela bolaget. Sen, självklart, jag skulle kanske vara lite mer naiv när vi liksom lanserar vissa saker. Många gånger har vi lanserat produkter och så vidare som vi har sagt så här. Det här är världens bästa. Och så har vi inte gjort massa undersökningar eller koll på marknaden. Det har gjort och gett oss jäkligt mycket badwill. Som entreprenör och som grundare ett bolag har man alltid övertro på sina egna produkter. Och då gör man inte, då är man inte ödmjuk alltid. Att liksom, är det här det bästa? Det tredje, personal. Delegera först och främst. Vi var alldeles för dåliga på att delegera många gånger. Så vi gjorde allting själv. Det gjorde så att liksom, det var alltid vi som tog beslut. Och hitta människor som är bättre än dig. För att det kommer gynna bolaget. Och det var vi också kanske halvbra på. Men vi var inte bäst på det. Jag vet många bolag, Klarna till exempel, Niklas Adebert, när vi hade liksom möten med honom, han sa alltid, hitta folk som är bättre än dig, hitta folk som är bättre än dig. Och de hade det i sin strategi hela tiden. Och det ledde till att det bolaget växte mer. Och liksom, är folk bättre än dig så blir bättre resultat. Vi var lite kanske för snåla ibland, eller vi hade inte det nätverket, eller jag vet inte vad det berodde på. Men de tre sakerna. Och den tredje, det är den jag har en beef med dig om, som jag har sparat nu. Okay. Anställa rätt folk som är lite bättre än er. Jag var ju hos er, det här var tidigt. Jag kommer inte ihåg exakt vilket år, 2008-2009. Ni satt på Sveavägen då, 155 tror jag va. Intressant. Och så kom jag in, det här kommer nog inte du ihåg. Jag hade ingen skägg och jag var ung. Vi är 87 båda två, men du kändes äldre än vad du var. Och du hade ju lyckats med tidigare. Så kom jag dit och jag sökte jobb hos er. Och det var först ett säljjobb. Och sen så var jag på en intervju med dig, en kort intervju. Du gjorde en dragning som om det vore ett fotbollslag. Mm. Vi söker en anfallare som gör mål. Ni var playmakersna, ni var nummer 10, ni spelade. Kul, du minns det. Och sen så var det backar som liksom var supportorganisationen. Och den var riktigt bra, analogin heter det så i svenska. Och sen så sa han, vi behöver någon som gör mål liksom. Det är ju en säljare som behöver göra mål. Så satte du mig på ett prov som var där jag skulle förbereda mig. Och så skulle jag, när du kom in sen en kvart senare, skulle jag liksom dra en försäljningsgrej. Det var tre grejer, jag kommer inte ihåg riktigt vad det var. Jag fick inte jobbet, det är min beef med dig. Okej. Men du gjorde helt rätt. Nu sitter jag här.
här och bli utfrågad och ställd och sådär. Ja, men, ja, men du ser ju, jag är långsänkt. Jag bara, jag ska starta en podd om 10 år och sen ska jag ta dit bara honom. Bara för jävlas med honom. Bara för jävlas. Du lyckades. Du lyckades. Ja, men jag kom tillbaka. Det så, jag gav inte upp. Jag är envis. En vecka senare eller någonting, då sökte jag kundservice-rollen och då just fick jag komma tillbaka. Okay. Och vilken idiot söker 2 helt olika tjänster? För du frågade då, vad vill du egentligen? Och jag hade ingen aning själv. Nej. Sen gick jag dock till Leniro och blev årets säljare där. Oj, som var era konkurrenter. Ja, du ser. Ja. Nej, så det var det. Ja. Men du hade en jäkligt bra intervjuteknik. Den där fotbollsanalogin, var det någonting som ni använde sen allmänt? Vi använde det fram tills vi sålde bolaget. Vi såg oss själva som ett team. Det var olika positioner. Folk förstår fotboll för de har sett fotboll eller spelar fotboll eller sett en fotbollsmatch och sånt där. Så folk kunde associera hur det var att driva bolag. Vi byggde ett sjukt starkt kultur. Den här kulturen byggde vi för att vi hade unga människor som kom in, som hade en jäkla drivkraft, som påminner oss själva och kunde göra mirakel. Men de var oerfarna, så då använde vi oftast exempel som då ett fotbollslag. För det är så, du har en forward, du har en mittfält, du har en målvakt och alla har sina egna positioner. Men alla är lika viktiga. Och det här gjorde så att de bästa kom igenom våra processer. Vi var inte snåla med att rekrytera för en tjänst kanske nästan 80 personer. Vi la ner 80 timmar minst på rekrytering då, som du hör, om du tar en timma. Plus gallra, träffa, återkoppla och så vidare. Så de individerna som vi anställde till slut var oftast rätt på ett sätt. Det gjorde så att människorna som kom in, inte, vi hade ingen hög personalomsättning. Folk var kvar där. Vi hade individer som har jobbat där av 10 år, kanske 7-8 år. Har vissa jobbat där 9 år tror jag den längsta har jobbat. Vi hade individer som kunde klättra i organisationen, vi kunde forma dem. Så den intervjutekniken var rätt. Men det är klart att vi tappar stjärnor som dig. Om du går nu och blir toppsäljare på Eniro, då har vi gjort något fel. Men det var något i den intervjun då som saknades så du skulle bli en del av teamet. Absolut. Det är som en fotbollsspelare. Zlatan skulle inte passa in alla fotbollslag. Även om han är bäst i världen så spelar det ingen roll. Det är en liksom teamgrej och vad man får värderingar och sådär. Så vi gör en sammanfattning av hela intervjun. Absolut. Men alltså, och samtidigt så rätt tid och rätt plats också. Definitivt. För den tiden, det var faktiskt inte rätt tid. Så att ännu en gång, du gjorde helt rätt. Så att det är inte så att jag och jag kommer ihåg att jag kände efteråt bara, ja, nej, det var rätt. Ja, men då övertalar vi det i alla fall. Absolut. Vilket jag känner så här, men nej, du men är bra men kanske inte just nu. Och en grej till som du gav mig då också, för eftersom att ni var så raka, det uppskattades. Och det var för att, så här, vad vill du egentligen? Ja. Den har jag faktiskt tagit med mig sen den intervjun, ska jag vara helt ärlig med att säga. Så jag har alltid tänkt så här, okej, vill jag det här verkligen? Bra. Och för det kommer synas på den här arbetsintervjun. Liksom. Och det är det. Vi jobbar mycket med filosofiska frågor hos oss. Liksom, vad vill du uppnå? Varför jobbar du och så vidare? För det gjorde så att pengar var inte drivkraften. Arbetsuppgiften var det. Så har man det som har man pengar som drivkraft kommer det alltid vara, men nu tjänar jag inte pengar, nu slutar jag. Men har man arbetsuppgift som drivkraft så blir det lite mer långsiktigare. Så det var en fråga som inte bara du fick. Även om på kundservice, IT, cheferna och så vidare. Just vad det. Vill du uppnå med livet? Och det är en väldigt djup fråga även för lyssnarna. Absolut. Kan man inte svara på det, då är det en väldigt bra funderare. För den dagen du kan svara på det blir liksom som ett GPS. Det blir mycket tydligare, annars kör du en bil bara i stan och du vet inte riktigt var du ska gå. Absolut. Och vem har inte gjort det? Absolut. Vad utmärker en riktigt duktig säljare? Du sa att Alexander är duktig kvicksäljare. Du är mer analytisk och långsiktig. Vad utmärker en topp säljare? Det vi har sett under alla dessa 10 år, det är de som är totalt orädda. Det är de som vinner. Det fanns en forskning som Harvard gjorde liksom, med vilka är de bästa säljarna i världen. De kom fram till ett svar efter 10 år. De som lyfter flest lur. Det finns inga genvägar. Och hade ni, precis som alla andra företag, x antal topppresterare, x antal medelmåttare och x antal... Det här med 20-80% stämmer ganska väl. Men märkte ni, hade ni några säljare där ni märkte att deras emotionella intelligens inte är på topp? Och sen så såg ni en utveckling i det. Kan du komma på någon sån... Alltså de jobbar med andra saker. De individerna som var väldigt duktiga på sin analys och alltså struktur och andra grejer. De gillar inte sitta och lyfta lur. Det är en trygghetszon. Det är liksom bara lyfta kallt samtal. Säga hej, jag vill träffa dig. Ni anställde inte en sån som ni tyckte att emotionella intelligensen inte fanns? Nej, vi anställde bara orädda människor. Och människor som hade ledaregenskaper. För de kommer att leda kunden och så vidare. Vi frågar alltid i så här intervjuerna liksom, om en grupp, vem är du? Och sen ville vi höra liksom, den personen som då ser till att om ingen vill gå till stan så går alla ändå in till stan.
typ så. Det finns alltid en sån individ som får folk komma in till stan även om man inte orkar. För att han är drivande faktor, han säljer in konceptet. Fan, tänk dig, det är sommar, ta en bärs liksom ute vid Kungsgården. Låter inte det nice? Ja, låter nice sådär. Men inställningen var ju nej. Det är någon som är trygg, sitta hemma, ta det lugnt. Medan den andra personen är visionär, lite mer på och liksom kan övertala folk. De individerna är ofta de som blir duktiga säljare. Kan till och med komma in i skolan utan matte C. Exakt, exakt så. Vad har du för tips till folk som ska pitcha sin affärsidé till er eller andra? Vad är det bästa och värsta du vet? Vi gillar väldigt mycket folk och entreprenörer som förstår innebörden av att vara entreprenör. Att man måste jobba hårt. Vi gillar alltid ifall de har haft en stor utmaning som de har löst på egen hand. Det kan vara i livet. Det kan vara en skilsmässa, det kan vara en bortgång. Det kan vara vad som helst, bara om man har haft en utmaning. För då är man på botten. I USA säger man att en konkurs är det bästa som kan hända en entreprenör. Liksom i Sverige är ganska fullt, men det är typ, det ligger någon sanning i det. Man måste vara på botten och komma ut. Det är något som vi vill gärna höra i en intervju eller en pitch-grej. Det andra är att man liksom har något unikt. Teamet, produkterna och så vidare. Men allra, allra viktigaste skulle jag säga är ändå att man kommer tillbaka med att de vill jobba hårt. För att är det rätt individ och jobbar hårt så kommer det lösa det förr eller senare. För du kommer inte ge upp. Du jobbar hårt, du ser till att liksom lösa problemet. Och då blir inte pengar ändå det viktigaste faktorn om du inte ska driva forskning eller stora liksom patentgrejer. För där kanske pengar är viktigt. Så samtliga entreprenörer investerat i, vi är inte så intresserade av vad de har gjort tidigare ifrån vart de har jobbat, vilken plugg. Hur hårt har du jobbat för den här idén? Och har de lagt in sina egna pengar också? Det är ännu bättre. För då har de egen liksom känsla. Vad har du för bästa tips för bolagsbygge 2018? Du har ju gått igenom 10 års resa. Vad är ett bästa tips? 2006 såg inte alls ut som 2018. Vi hade inte Instagram. Vi hade Playahead. Vi hade inte Facebook, vi hade Lunarstorm. Vi hade inte Amazon, vi hade liksom CD-on. Så det var helt andra typer av lokala spelare och så vidare. Idag skulle jag säga att om du kan satsa globalt, direkt, om din affärsidé tillåter det. Det är första tipset, för det ska jag göra. Jag tror att starta sätta igång globalt bolag som nationellt är ungefär samma sak. Det finns plattformar som nationella. För vår player i bara Sverige, då finns Facebook, det är en global plattform. Google är en global plattform, Amazon är en globala plattformar. Det andra är att team. Alltså hitta ett team som är bra. Vi har sett så många entreprenörer som har en fantastisk idé, fantastisk produkt, men de skiljer sig åt teammässigt så de går skilda vägar. Man måste ha samma intressen. Och det här är inget nytt, men det är ändå nytt för många. För att det är så, ah, men det här visste jag, men ändå gör de det felet. Hitta en kompanjon, inte bara för att du ska ha en kompanjon, utan någon som tror på det här. För annars kommer det bli så förhållande. Ni kommer göra slut för att ni inte har samma värdegrund. Det tredje är att ta inte in kapital för tidigt. Många gör det, många blir brända på grund av det. Många samtidigt tar också pengar som en självklarhet i sitt bolaget. De framgångsrika bolagen har vuxit ofta lite organiskt, där kunder har finansierat det, där man helt enkelt kan bevisa också att det är en affärsman som håller, men man vill ha pengar för att bygga vidare. Har man kommit lite längre ut på resan, då skulle jag säga liksom att försök inte uppfinna hjulet på nytt. Det gjorde vi hela tiden, hela tiden. Alla program, alla mjukvaror, allting intern, mailprogram och så vidare, vi gjorde allting själva. Vi hade en avdelning som bara förvaltade vårt system. Idag, 2018, kan man köpa grejer på timme per minut. Det vill tjänster, det fanns inte då. Då behövde du köpa egna servrar, allting var eget byggt. Idag kan du starta ett bolag mycket enklare. Du kan med några tusenlappar vara igång. Det kunde du inte göra 2000, alltså bara aktiekapital är 50 000 för att vara 100 000. Bara det är en halvering. Du kan köpa grejer på per minut som jag sa, som du inte kunde göra 2006. Plus att du kan jobba på distans och få IT-utvecklare i olika länder. Så det är en helt annan globalisering idag. Arash Gillen pratar om digitalisering. Jag pratar om globalisering. Idag kan man som Wellington eller Naked från dag ett bli global. Det är en helt annan fokus. Det är vår tidigare liksom, gäst i podden som han snackar om nu. Ja. Så jag skulle säga att gå på global direkt. Satsa på team, satsa på plattformar som tillgängliggör dig i fler länder från dag ett. Riktigt bra tips. Och jag tänker att vi börjar avrunda lite grann. Jag är intresserad av dig. Får jag ställa de sista frågorna om dig då? Wow. Så jag tänkte vi vänder på steken lite grann. Det här är obehagligt. Okej, vi börjar med att, vad har du för entreprenörsdrömmar? Jag vill genuint ha kul hela tiden. Så jag försöker ha kul i det jag ska göra och försök, och jag tror att man kan tjäna pengar på det. Ja. Så passion kombinerad med att kunna leva på det. Ja. Jag håller med. Ja. Så grön bok. Nu ska du få kritisera mig. Okej. Okay. Ja. Så under det här, det kanske blir en timme av podd. Ja. Men vi har suttit ganska länge. Ja. Vad skulle du säga du inte håller med? Wow, det här är
Det här är bra. Jag hade ju Ulrika Ekeroth som är rekrytering, hon är vd för en rekryteringsbyrå. Och jag ställde ju en massa frågor till henne. Och hon har jobbat med rekrytering hela tiden. Och hon blev obekväm och hon ställde frågor tillbaka. Och sa, det här är min podd. Och nu ställer du frågor till mig, det här är obekvämt. Vad jag inte håller med. Jag tror att det jag inte håller med om är... jag tror att även icke-emotionella, intelligenta människor till en början är formbara till att få fram sin emotionella intelligens. Jag har en tes eller en idé om att jag själv är en introvert. Men alla skulle säga att det stämmer inte, för att jag är ganska social av mig. Just det. Men jag tror att i grunden så gillar jag min egen tid. Så jag tror att det är någonting jag inte håller med om. Men samtidigt, du sa inte att det inte var så. Du sa att ni inte anställde någon. Nej. Så att, ja. Grymt. Tredje fråga. Om du skulle starta bolaget idag, vad är det för bolag du skulle starta? Det är ju det jag har. Men förutom sales launch. Förutom sales launch. Om du fick bara säga, okej, här har du 5 miljoner. Du får inte satsa på sales launch. Vad skulle du lansera då? Jag skulle nog startat en digital... någonting med en digital plattform. En digital eller globaliserad plattform. Så där håller jag absolut med dig. Är det då en produkt, en tjänst? Så jag tror jag skulle vilja hjälpa företag på något sätt att globaliserad sätt hjälpa på något varandra sätt. Eller att hitta varandra, connection på något sätt. Två till frågor. Näst sista. Din favoritmaträtt. Jag måste nog gå persis där. Jag skulle nog inte säga... Du är iranier. Jag är iranier. Jag skulle nog säga... Det finns en gryta som heter karafs. Det är sellerigryta. Okej. Det är nog min favorit. Det är inte en kobide eller djurje eller... Älskar det. Alltså det såhär, när man säger en favoritmaträtt... Jag kommer på 20 stycken. Allt ifrån USA ut till Asien. Men jag tror den jag skulle välja bort sist är nog sellerigrytan. Okej. Och sist men inte minst, vem skulle vara en drömgäst här på den podden? Får jag välja en svensk och en internationell? Ja. En svensk skulle nog faktiskt absolut vara Per Holknekt. Okej, bra. En internationell variant skulle nog vara... Det är han som har startat Odd Molly då, eller hur? Precis. Per Holknekt. Så... Han som startade Odd Molly och jag är mer intresserad av hans filosofiska idéer. Han har ju varit allt möjligt. Han har en väldigt intressant historia. Han har även varit hemlös. Absolut. Han har haft problem med alkohol och droger har jag förstått. Och allt det där har kommit ur det där. Absolut. Så det är en väldigt bra gäst. Jag håller med. Jag skulle också vilja höra mer. Internationella är lite svårare, men alltså min stora förebild, min egentligen enda förebild är Zinedine Zidane. Okay. Så tillsammans med en tolk så skulle jag ta i Zinedine Zidane och fråga honom, hur är det att spela fotboll i så många år på allra högsta toppen och hur klarar du av att leverera på toppen både där under den pressen och även bli tränare och leverera på den toppen och behåller den där jäkla ödmjukheten som alla snackar gott om honom. Alltså alla snackar gott om honom och han är världens, kanske historiens bästa fotbollsspelare. Ja. Det skulle jag håller med. Det var en väldigt udda person. Ja. För att ingen entreprenörspodd eller businesspodd och så vidare. Och de profilen du har haft är väldigt mycket business. Absolut. Skulle tänka på en sån atlet. Ja. Och skulle vara en atlet så tänker många Zlatan. Ja, absolut. Men du valde honom, det är intressant, jag håller med. Riktigt bra frågor, jag vill ju ställa dem tillbaka. Vem skulle du tycka var mest intressant att lyssna på i Loungepodden? Svensk, då skulle jag vilja höra Filip Tysander från Wellington. Varför då? För att det finns så många poddar med honom. Han är väldigt inte så officiell person. Och han har byggt upp en av de mest framgångsrika bolagen i Sverige inom e-handel, som jag själv är intresserad av. Men det är så lite skrivet med dem och så lite om grundarna. Utomlands så skulle jag vilja höra Richard Branson. Jag har aldrig hört någon i Sverige intervjua honom. Det är ganska många som har intervjuat honom. Det finns en bok om honom och så vidare. Men jag skulle gärna vilja höra liksom hans syn på Sverige. Vi ligger i framkant i många saker. Men också vad vi inte ligger i framkanten. Liksom, USA har varit duktiga på elbilar och liksom, SpaceX och alla de här raketforskningar och så vidare. Vad är vi bra i Sverige och inte bra i Sverige?
Plus att hur driver man så många bolag som man gör? Jag hör det från honom. Jag vill inte läsa en bok som någon har editerat. Jag vill inte liksom se någon dokumentär någon annan berätta. Jag vill höra honom säga det. Och jag vill höra honom säga det i Sverige. Till svenska entreprenörer. Riktigt bra, riktigt bra gäst. Ja, för han har ju kanske över 20-30 bolag. Jag vet inte hur många, det är en Virgin Group alltså. Och som jag har förstått är han väldigt engagerad i alla bolag. Hur hinner man med 30 bolag? Jag hinner knappt driva ett bolag. Nej, jag vet. Ja, men verkligen. Ja. Och jag frågade Arash Gilan, förra gästen också som du tog upp här, om maträtt. Och frågade om favorit kurdiska maträtt. För det är kul att gå in lite på ovanliga sådär. Ja. Och då sa han mammas mat. Och jag garvade lite åt honom. Så det får du inte säga. Vad ska du säga? Vi har en rätt som inte heter likadant i Sverige. För de flesta indiska restauranger i Sverige drivs inte som indier. De drivs oftast av andra kulturer. Men vi har en rätt som heter butter chicken. Det här låter inte så nyttigt som ni hör. Det låter Det är tomatgryta med massa grädde. Det är därför det heter butter. Mm. Och kyckling. Det är en nationell rätt i Indien. Mm. Men du hittar den i England och andra liksom väldigt stora indiska metropoler. Mm. Det med naanbröd och lite ris är liksom 10 av 10. Det är det första jag gör så fort jag hittar en riktig indisk restaurang. Vad är den bästa indiska restaurangen i Stockholm? Jag skulle säga Indian Street Food. Vart heter den? Den ligger, det finns en på Sankt Eriksgatan och en på Drottningsgatan. De har lite olika koncept. En är café, lite mer så chill, wraps och så vidare. Den på Sankt Eriksgatan är lite mer finare. Det är street food. Så du får ju känna lite så här indisk fusion och lite mer bästa, liksom nice känsla. Fantastisk person som driver det. Dieter heter han, entreprenör. Mm. Och byggt upp det själv. Du, det är riktigt bra frågor du hade där. Är du säker på att du inte vill ta över här istället så försöker jag med det där beauty-grejen. Jag är en e-handelsföretag att driva. Men vi kan väl hitta på något. Du kan väl komma över lite då och då? Absolut. Eller? Absolut. Ja, men gästpodden, absolut. Spännande så fan. Det vore kul. Det har varit sjukt kul att podda med dig. Ja, tack för att jag fick komma hit. Det är verkligen jättekul. Trevlig. Och du har riktigt bra tips här som jag tycker att många ska ta till sig och sådär. Du har ju gått igenom resan, så det är någonting som jag uppskattar när folk säger ger sina tips när man faktiskt har gjort någonting och inte tvärtom, vilket det finns tyvärr många som gör. Och spännande resa. Och sen så kan man följa dig på LinkedIn, Instagram, Facebook, överallt egentligen, på din hemsida visionlanda.se. Och grattis till försäljningen av Service Finder. Tack så mycket. Och sen så får du ha en fantastisk grillning här efter. Tack så mycket. Kul att vara här. Och du gör ett fantastiskt jobb, så fortsätt med det här. Jag tror det inspirerar många. De alla som lyssnar, jag tror de ser fram emot att lyssna på nya avsnitt. Och det här gör du ju av eget intresse. Så det får man inte glömma bort. Du liksom gör inte det här för att du vill bli rik. Du gör det här för att du har passion för att lära känna människor. Plus att du själv är intresserad. Och du ställer de frågor som du själv är intresserad kring. Och du tror att den lyssnaren gör det. Så du bygger ett ekosystem. Jag tror att efter sådana här poddar så blir folk smartare, mer inspirerade. Och det är bra för samhället. Det skapar säkert nya jobb och nya möjligheter. Men främst, jag tror folk får en livslust att kunna göra det de tycker är roligast. Att driva bolag och driva sin egna liksom business. Så det är bra jobbat. Jag tror fler som dig behövs i samhället. Du är jättefin. Jag ska ta in dig här när jag behöver lite självförtroende boost absolut, då och då. Så får du guida mig där. Skitsnällt, jättesnällt. Tack så mycket för det. Tack för att komma hit. Tack så mycket från loungen. Vi sitter här på Clarion Hotel Amaranten. Och härifrån så tackar vi för oss med de fina orden. Tack så mycket Vichy. Vi hörs. Ciao. Tack.